fram. Og det er min filosofi även när det gäller senare över hinder. Att om jag släpper efter lite i tygen så vill vi helst att hästen snackar och får om och ner och fram. Och på det viset får den bästa språngkurvan ut av hästen. Och så då får man ofta även en bättre bakbensteknik om halsen och nacken sträcks. Och de lyfts på ryggen eller så att lyfta huvudet och nacken upp. Detta kan vi då